Kalle, hej Klara, hej August. Idag ska mamma göra en liten utbildningsfilm till er som jag tror att ni kommer ha mycket glädje av senare i livet. Ja, här har vi då en tom toalettrulle som hänger här. Här har vi en ny toalettrulle och den har ni faktiskt listat ut var man hittar dem någonstans. De brukar faktiskt ligga här under, så det har vi tydligen koll på. Men det som man ska göra när en toalettpappsrulle är slut är att man tar den så här. Så. Lägger den i den här strategiskt utplacerade soptunnan, lyfter på locket, slänger den där, så. Och sedan tar man den här toalettrullen, den här nya, och sätter på den här lilla filusen, på det viset. Och då kan man dra pappret där igen. När vi ändå är igång med den här utbildningsfilmen så vill jag också passa på att visa er att det här locket här kan man slänga så här. Sen när man använder toaletten så lyfter man locket. Och när man är färdig och har spolat så stänger man igen. Sen en liten detalj till. De här speglarna här, de kan man röra sig framåt och tillbaka så här. En skjutdörr helt enkelt. Och då går det till så här att när den är stängd från början så öppnar man så här. Tar vad man behöver, eventuellt en deodorant. Använder den så här. Ställer tillbaka den på samma plats. Och stänger skåpet. Ganska så enkelt faktiskt. Men nu får ni det på film, så blir ni tveksamma så kan ni alltid ta upp och titta på den igen. Tack för att ni har tittat på filmen.